That's how the difference is, I'm taking your hat off. So I'm taking the hat off, just because I don't know. What he said, you don't get the phone call. Nice. Jag ska lägga ut den där bilden på vänta så. Välkomna till den här föreläsningen. Det vi ska göra idag efter att jag kollat om jag sätter på kameran ordentligt. Japp, det gjorde jag. Är att vi ska fortsätta lite med skräpsamling från förra gången som vi inte hann med. Nämligen konservativ skräpsamling. Eller conservative garbage collection. Sen ska vi då titta på när man kör sitt program. Att man kan bygga ett syntaxträd och sen köra syntaxträdet. Och vi ska titta på stackmaskinen. Bägge är då förhållandevis enkla sätt att inte bara parsa sitt program och bygga någon intern representation utan att faktiskt köra ner. Men framförallt så ska vi titta på konservativ skräpsamling. Och jag har ritat upp en bild där. Vi tänker oss att vi har en 4-bitars adress. Dator med 4-bitars adresser. 16 stycken minnesadresser. Och så har vi då ett antal objekt i det vi kallar rotmängden på stacken och de statiska data som är direkt åtkomliga. Och sen har vi heapen där vi har allokerat objekt och det är de vi ska skräpsamla. Nu har vi 4 stycken objekt som ligger där och de ska vi då se om det är några som är garanterat döda så att vi kan ta bort dem. Och ni kommer ihåg att död betyder kommer ej användas, men det kan vi normalt inte veta riktigt utan vi måste se vilka som är nåbara och de som inte är nåbara kommer ju garanterat inte att användas, så de kan vi ta bort. Ni kommer ihåg skräpsamling också. Mark and sweep-modellen börjar med rotmängden, följ pekare, om vi säger att 8 är en pekare, dit. Och sen rekursivt jobbar man sig vidare, 14 verkar också vara en pekare så man kan följa den och så vidare. För att det där ska funka så behöver det stöd i runtime-systemet. Så att man till exempel vet vad som är pekare. Den här 8 här, är det verkligen en pekare? Eller är det bara talet 8? För om det bara är talet 8, då finns det ju ingen anledning att försöka gå till adress 8 och titta på vad som finns där. Så normalt i skräpsamlade språk då, så har man någon form av märkning av saker. Systemet vet vad som är pekare, vet vad det är för typ av objekt som ligger i minnet. Jämför det med C då. Där finns ju ingen märkning i dataobjekten. Har jag en plats i minnet och tittar där så ligger det en massa bitar. Det kan vara tal, det kan vara pekare, det kan vara tecken, det kan vara vad som helst. Och det är vad det kompilerade programmet sen gör med det. Om det hämtar det till ett flyttalsregister och räknar flyttal med det, och då är det flyttal. Och det är dessutom möjligt i C att kasta pekare och använda saker som att det var något helt annat än det faktiskt var från början. Problemet är då om man ska skräpsamla C. I synnerhet om man har färdiga bibliotek som håller på att allokera data och vi kan inte gå in i dem och stoppa in någon sorts märkbitar och saker i sakerna. Hur ska man göra då? Ja, då kommer det här med konservativ skräpsamling. Som faktiskt då är tänkt att funka med vilket C-program som helst. Det man gör är att till att börja med så pluggar man in en egen malloc och en egen ett eget malloc-hanteringssystem för att hantera heapen. För att vi behöver hålla reda på vilka objekt som finns. Att det här faktiskt är ett objekt. De här 2 adresserna här, de här 3 här. Om inte annat så att vi vet hur mycket vi ska frimarkera sig. Och sen behöver man också veta vad som är rotmängden. Men det smarta nu är att man är konservativ, betydelsen försiktig. Man tar inga chanser. Man gör som så att hittar man en 8 här så antar man att ja, det kan vara en adress. Alltså antar vi att det är en adress.
17 här emot. Kan det vara en adress? Nej, det kan inte vara det, för att den skulle ju peka utanför den möjliga minnesrymden. Och i och med att vi har vårt eget malloc-system så vet vi också hur stor heap som finns. Så vi vet att adressen här nedanför, har vi en pekare, till exempel 12 här. Ja, den pekar ju inne i heapen, ja, den kan vara en riktig pekare. Men 14 där till exempel, den pekar ju på någonting som inte är allokerat. Och på moderna datorer så är det också så att det är inte hela den möjliga minnesrymden som brukar vara mappad, i synnerhet om man har 64 bitar som dess. Då är det ju en massa stora luckor. Och om vi tittar på det här exemplet då, så ja, vi börjar med att gå igenom rotmängden. 17 som vi sa, kan det vara pekare? Nej. 8 kan det vara pekare? Ja, som vi sa då, det kan vara en pekare. Så vi antar att det är att peka den där. 39 kan det vara pekare? Nej. 12 kan det vara pekare? Ja, det kan vara pekare. Den pekar inte till början av ett objekt utan inne i det här sista objektet. Men det är fullt möjligt att man kan ha pekare in i en textlängd till exempel som man har markerat. Så att de här objekten får vi inte ta bort. Sen som vanligt i Marker Sweep så går man ju igenom allting rekursivt. Så att den här då, som pekar på 14 in i det här objektet då. 14, ja det sa vi att det kan inte vara en pekare, så den hoppar vi över. 4 däremot kan vara en pekare. Så vi antar att det är det, och då pekar den på det här första objektet vi har på heapen. 28 kan inte vara en pekare, 13 kunde det vara en pekare? Nej, för att den pekar ju i så fall på icke-allokerade saker. 9 kan det vara en pekare? Ja, det kan det vara. Så vi antar att den är det, och den pekar den. Men det här objektet har vi redan varit på, så att vilka objekt har vi nu besökt och satt märket på? Jo, den där har vi varit på, den där har vi varit på. Och den där har vi varit på. Och nu kommer sweep-fasen i Marker Sweep, och vad kan vi ta bort? Jag ska inte ha den här gången. Ja, precis. Det här kan vi ledigt markera, det här minnet, för att det vet vi att det är inte åtkommet. Det är inte åtkomligt. Och det går förstås att göra riktigt dumma saker som att gömma pekar när man liksom mask... man så att säga krypterar pekarna på något enkelt sätt. Det finns programmeringstekniker där man döljer pekarna så att de inte ligger lagrade riktigt som vanliga pekare, man exorar dem håller på. Men om vi antar att man inte gör det, och då funkar ju det här som skräpsamling. Och vi vet att vi kan ta bort det där objektet. Det kan ju mycket väl vara så att den här nian här, fel, jag menar den här fyran här, att det inte var en pekare, utan det betyder att det är 4 grader varmt ute. Så att den här var ingen riktig pekare. Så att det här objektet är egentligen dött. Eller ej åtkomligt. Men det gör inget att man kanske missar lite möjligt ledigt utrymme lite här och där. Den kommer så småningom att skräpsamlas antagligen. Okej, konservativ skräpsamling. Om vi ska söka efter en viss implementation så bönar namnet på åtminstone en av dem som hittade på den. Eller implementera den. Kan man ladda ner och provköra. Okej. Frågor på det? Då ska jag sudda ut det här och sen ska vi gå vidare med att exekvera syntaxträdet. Och då är det förstås då att sätter vi igång och börjar exekvera syntaxträden som ett steg i kompilatorn, då är det ju inte en traditionell kompilator du har, utan då är det en interpretator, för den kommer faktiskt att göra det vi gör, den genererar inte målkod. Och det finns några olika sätt som man kan ha som strategier för att bygga en interpretator. Och ett sätt, det är ju att det är så att säga att köra programmet blir en ytterligare fas. Efter att vi har byggt syntaxträden i parsen, efter att vi eventuellt har kört vår semantiska analys på det hela. Vi kanske kör en optimering. Ja, och sen kör vi de här träden. Då är det ju en fas till. Ett annat sätt är att ha det som en helt separat del. Då blir det mer som en traditionell kompilator. Om ni tittar på C-sharp eller Java, så
kompilerar man ju inte till maskinkod, normalt i alla fall. Utan man kompilerar kod för Javas virtuella maskin. Som ju då är ett program som kommer att läsa det här. Så. Och i C-sharp samma sak, man kompilerar till, nu kommer jag inte ihåg vad de kallar det, intermediate language eller någonting. Som de visserligen säger då, ska just-in-time kompileras. Så att man ska inte interpretera koden för Microsofts virtuella maskin. Utan man ska kompilera till riktig maskinkod och köra. Men det är inget som hindrar att man faktiskt skulle kunna interpretera på samma sätt som Java. Och även Java kan kompileras till riktig maskinkod. Om vi då tittar på nästa fas här. Den varianten. Ja. Vi ska köra syntaxträdet. Och det här är kanske det lättaste sättet att faktiskt köra sitt program. Har vi till att börja med ett uttryck här. Vi kan ju ta 2 plus 2 gånger 3. Då kommer vi att bygga ett träd som ser ut någonting i den här stilen. Vi har plus i rotnoden. Vi har en lövnod med talet 2. Och sen har vi multiplikationsnoden här då. Med två lövnoder under sig. Talet 2 och talet 3. Och så har jag ritat det som ett riktigt fysiskt träd med pekare och struktar och pratar sig. Det här då. Hur kör man det här? Ja, vi gör någon sorts execute-funktion. Som tar en sån här nodpekare som argument. Och sen ska vi rekursivt jobba oss igenom trädet. Och ni kommer ihåg att jag visade ett exempel med struct tree node att man kan bygga, hur man kan göra de här nodena. Och vad gör vi då? Ja, vi tittar på rotnoden, PR. Och så tittar vi på typfältet som finns. Och om det är plus, ja, vad ska vi göra då? Ja, till att börja med så ska vi rekursivt anropa oss själva för att räkna ut alltihopa. I underträden så att vi får ett värde ut från det trädet. Det kommer att bli 2, ser vi. Och vi kommer att få ett värde ut från det trädet. Och vi kan ju gå händelserna i förväg och inse att det blir 6. Men eftersom vi gör det rekursivt så anropar vi bara så att vad ska vi kalla det? Value 1 kan jag kalla det faktiskt. Alltså. Då gör jag execute och p den första pekaren där. Jag menar den här första pekaren där. Jag får med att vi kallar dem för args så att det kommer att se ut så här. Och value 2 är lika med execute och så ska vi då skicka med den andra pekaren. Alltså den där pekaren. Och rekursivt då antar vi att de räknar ut 2 och 6. Och vad är det vi ska göra sen då? När vi har räknat ut värden av subträden. Vad behöver vi göra? I plusnoden, där vi ska plussa upp två tal. Plussa upp två tal ska vi göra, precis. Och om jag vill göra det steg för steg, result är lika med value 1 plus value 2. Och den ska ju returnera resultatet. Det har vi sett att den gjorde här när vi anropar en rekursivt. Så return result. Och kanske orkar man inte göra det steg för steg med tre variabler, utan man kan ju göra return execute plus execute. Och så tittar vi då på else if p typ är lika med mult och så vidare. Hela vägen ner till när man kommer till en lövnod. Och vad gör man när man kommer till en lövnod? Else if p typ är lika med tal. Ja, då ska vi förstås bara returnera det talet.
Så att då gör man bara då return P och så antar vi att det heter value eller någonting då. Det är talet som man har använt. Så där kan vi räkna ut värden på ett enkelt sätt. Det som möjligen då blir lite mer komplicerat är när man har satser. Man har if-satser och liknande. Vi kan ju rita en if-sats här borta. Om det står if ett mindre än 2 så ska vi göra x är lika med 1 else x är lika med 2. Optimeraren kommer att kunna göra saker med det här, men det hoppar vi över för tillfället. Ja, vi har ju sett att if har egentligen 3 subträd. Villkoret, sandgrenen och falskgrenen. Här har vi villkorsuttrycket och det är då en, låt mig säga LT för less than. Och där har vi då 2 tal, 1, tal 2. Och här har vi en tilldelningsnod, assign kan jag kalla den då. Och här har vi ju en variabel som vi på något vis ange vilken variabel är, till exempel index i symboltabellen som vi har sett. Och här har vi då talet 1 och för att rita klart hela trädet då assign, nu blir det väldigt trångt här. Det kanske är omöjligt att rita hela trädet, men ni ser ju vad det blir för något. Ja, hur gör man den där då? Om vi kommer här borta till else if p typ är lika med if. Vad ska vi göra då? Jag ska köra den där if-noden. Vad ska jag göra för något? Det är att om man ska börja med att se vad det där blir, ett mindre än 2. Och sen om det är sant så ska man göra det där, i annat fall ska man göra det där. Så det allra första vi behöver göra är att kolla om villkoret är sant eller falskt. Och vi har ju en execute-funktion. Och vi får anta då att ungefär som den kan plus så kan den också göra mindre än. Om man kommer till mindre än så kollar vi. Vi räknar ut de 2 subträden. Det blir ju 1 och det blir 2. Och så kollar vi, är 1 mindre än 2? Ja, det blir det. Och så blir resultatet sant. Så att ut ur det här så kommer, om vi kör den vanliga C-konventionen att falskt är 0 och allt annat, till exempel 1 är sant, så kan vi returnera 1 därifrån. Och det skriver jag här borta. Villkor är lika med execute. Så. Vi räknar ut villkor, sant eller falskt. Och sen då? Ska vi göra value 1 execute sant-delen, value 2 execute falsk-delen. Och sen returnerar vi det som är den ena av dem beroende på villkoret. Eller ska vi göra något annat? Ja, när det gäller if, då är det ju faktiskt så att vi ska inte göra bägge. När man ska plussa upp 2 saker, ja då ska man göra först bägge och sen ska man addera resultaten. Här ska vi ju bara göra den ena. Så vi kan göra något i stil med if, villkor, om det är sant då. Så ska vi köra sandgrenen och den heter ju args 1 då, om det är 0 är 2. Och i annat fall execute p args 2 på det viset.
Så att if-satsen i vårt påhittade språk här, som vi har läst in, parsat och byggt syntaxträd för, kommer att påminna en del om if-satsen i C här, när vi faktiskt ska interpretera språket. För det är ju, if är ju if. Det som man kan se här är att jag returnerar i det här fallet inget speciellt värde. Resultatet från när man exekverar sant eller falsk igenom, det bara svänger jag bort. Och det har att göra med att syntaxen, åtminstone om vårt språk här liknar C, det är att man kan inte göra någonting i den här stilen, att y är lika med resultatet av if-satsen. Det skulle man ju kunna införa någon syntax för att man kan göra sådär. Och i så fall får vi returnera det. Men här så returnerar jag inget särskilt, för att if-satsen har så att säga datatypen, att den inte har någon datatyp. Void eller vad man ska säga. Okej. Vi kan ju titta lite på assign här också. Den kan ju vara lite intressant. Här är det också så att man ska inte räkna ut vad variabeln x blir för något på något vis. Utan vad vi ska göra är att kör det här högra subträdet, värdet. Det kommer ju bli 1 här. Och sen ska vi lägga in det i rätt variabel. Så då kan ju assign då gå ner här och titta vilken variabel det var. Eller vad vi gör på något annat sätt. Man kan ju skilja på L-values och R-values, skilja på det som står till vänster. För har man till exempel den här tillgängen, x är lika med y, eller ännu enklare, x är lika med x plus 1. Så är det ju så att här vill vi ha värdet av x. Låt oss säga att det ligger 17 i variabeln. Och så ska vi räkna ut vad det blir, 18. Däremot här vill vi ju inte liksom få ut 17 och sen försöka stoppa in 18 i 17 eller något sånt. Utan här är det ju själva variabeln vi är intresserade av. Så att man får skilja på det som förut och ser kallades L-value och R-value. Alltså left och right. Till vänster eller till höger om likhetstecknet. Här är det själva variabeln som vi ska lägga in någonting i. Här så är det variabelns värde vi jobbar. Men det där med y är lika med if-sats. Vad sa du? Första halvet. Ja, där. Det får man skriva liksom i vanlig syntax? Nej, det får man inte. För att då kommer man att få syntaxfel, för att man kan inte göra så. Men man kan skriva med frågetecken och sånt. Ja, det kan man göra. Det är ju liksom typ att göra så här. Det och det funkar. Ja, precis. Det här, ja just det. Ja. Men då är det ju inte en... Då är det inte en if-sats, utan då är det en conditional operator. Så det är ju liksom samma, de gör ju egentligen samma sak, men den här har ett värde. Och man hade kunnat slippa frågeteknikoden och prata om det hade varit tillåtet att göra sådär. Men if-satsen har ju normalt ett värde. Okej. Det här är vad ni behöver kunna göra. Det här är sista obligatoriska labben, lab 6. Ni ska bygga syntaxträd i lab 5 och istället lab 6 så ska ni köra dem. Om ni ser hur man gör det är, man ska få till alla grejerna så att det funkar, men annars är det inte särskilt komplicerat egentligen. Och ni kan ju gissa hur till exempel en loop kommer att se ut. Att har jag en loop-nod, en while-nod. Och vad kommer den att ha för subträd? Jo, det är ju villkoret och loopkroppen. Och då funkar det ju lite grann som if-satsen. Man kollar om villkoret är sant. I så fall kör man kroppen. Skillnaden är bara att man går tillbaka till början och kollar villkoret gång på gång tills det blir falskt. Då hoppar man. Och det är ju också en... Det är ju en bind. Ska man då köra rekursivt eller? Nej, där kan man köra ihop. Men... Allting är ju rekursivt när man går ner i subträden. Så på samma sätt som if
satsen här har ett villkor och två stycken grenar som man kan köra, så använder man ju execute-funktionen recursivt för att köra subträdet, för att köra, räkna ut villkoret och för att köra kroppen. Vi kan titta lite också på det här med funktioner. Det kommer ni inte att göra nu i den här kursen. Men vad händer om man i sitt språk, jag suddar ut det där och det här. Har en funktion. Och så gör man någonting med z är lika med x plus y, return z. Man kan ju ha möjlighet att definiera funktionen. Och sen här då så ska man anropa den. F17 a plus b. Ja, man kommer ju att bygga syntaxträd av alltihopa. Så vi får ett syntaxträd för anropet. Som då kommer att heta någonting i stil med anrop. Och här har vi då, om man nu gör så att funktionen f läggs så att säga i en variabel. Ungefär som att man kan lägga variabelvärden i variabel. Så kan vi säga att funktionen har ett värde. Och sen ska vi ha den här listan med, låt oss säga att komma här är för att kedja ihop två aktuella argument här. Vi har dels talet 17 och dels här har vi en plusnod med undernoder för variablerna A och B. Sen så kommer vi ha ett syntaxträd här uppe. Nu ritar jag inte det för själva funktionsdefinitionen, funktionsgruppen här. Men någonstans behöver vi laga att ja, den här funktionen f, den har två parametrar och det här är kroppen det vi ska göra när den anropas. Och vad händer i anropet när funktionsaktiveringen kommer, det vill säga vi ska faktiskt köra det här? Ja, till att börja med så ska vi leta rätt på vilken funktion är den. Och då kommer vi hitta funktionskroppen och den här definitionen som vi har sparat undan då, så att den går att hitta baserat på att det är f vi ska anropa. Och sen bör man räkna ut de aktuella parametrarna här. 17 räknas ut, ja det blir 17. A plus B räknas ut och det blir vad nu A plus B blir för någonting. 23 kanske. Och sen ska vi anropa funktionen. Och då är det där med lokala variabler. Vi har ju pratat om symboltabellen. Och när man bara jobbar på en nivå utan några funktioner, utan några procedurer som man kan anropa, då har vi ju egentligen en symboltabell med unika variablerna. Vi har liksom variabeln x, variabeln y. Vi kan använda en enkel tabell så här för alla våra variabler. Och om ni har tittat på 2.9-programmet och börjat jobba med land 2 där man ska räkna ut värden och spara i variabler, så kan man ju till exempel lägga in det i den existerande symboltabellen. Här har vi ju grejen att här har vi ju nya x och y, lokala variabler, som finns bara i den funktionen. Och z kanske. Och vad ska man göra då? Ja, då måste vi ha vad som i princip är en ny symboltabell. Att när anropet sker så skapar vi den här nya symboltabellen för x och y, lägger in de aktuella parametervärdena i de här formella parametrarna x och y, och vi har vår variabel z också som också är lokal i den funktionen. Och så räknar vi, 17 plus 23 blir 40 om jag inte räknar fel. Och vi ska returnera och så. Men sen när vi returnerar från funktionen, ja då behövs ju den här lokala symboltabellen så att säga, inte. Eller jag ska säga att den lokala omgivningen. Det där är ju samma sak som en aktiveringspost om vi pratar kompilerade språk med en riktig stack.
Så ni ser att det går att göra ett språk även med procedurer som kan anropas. På det här enkla sättet med att bara exekvera syntax där. Okej. Sen är det förstås att det här blir mycket långsammare än kompilerat språk. Plus, som är en instruktion för... I processorn så är det en instruktion och den kanske lägger ihop världen i två register och det går jättefort. Här ska man ju ut i minnet och följa en massa pekare till noder och jobba. Och det kommer ju att ta jättelång tid, kanske 1000 gånger för lång tid, jämfört med kompilerad kod. Men det är inte alltid man behöver så mycket prestanda, så det kan vara alldeles tillräckligt. Okej. En annan metod då att köra sitt program som kan ge lite bättre prestanda än de här långsamma träden, det är alltså att bygga kod för en stackmaskin. Då har vi ungefär som på samma sätt som man genererar kod för Javas virtuella maskin eller C-Sharps virtuella maskin. Så ska vi generera kod fast för vår egen lilla stackmaskin. Med instruktioner som visserligen inte är riktiga maskininstruktioner. Utan de kommer att interpreteras, det vill säga att vi har ett program som kollar vad nästa instruktion är, det är den, då ska vi göra så här och så här. Men de kommer inte att ligga utspridda med en pekare runt om i minnet, utan de ligger efter varandra. Vi har vår multiplikationsinstruktion och vi har vår plusinstruktion och så vidare. Och det vi ska göra nu är att vi ska titta på kod för en sån stackmaskin. Och vi har ju sett kod för, eller vi har ju sett hur man räknar ut saker med stackmaskin. Ni kommer ihåg det här. Om man har postfixkod, om det kommer ett tal, lägg det på stacken. Om det kommer en operator, poppa, poppa, räkna, lägg tillbaka. Nu ska vi lägga på det här med loopar och ifsatser och grejer. Så att vi ska ha kontrollinstruktioner också. Styrinstruktioner som styr programflödet. Okej, nu ser vi att. Nu ska vi ha en pedagogikgrej. Jag har ju haft nästan samma kurs för typ en månad sedan och höll precis den här föreläsningen. Och sen har jag gjort den här exekvera trädlabben med den andra gruppen. Så att för mig så känns det här, ja men det här är ju jättelätt och alla fattar direkt. Då vill jag ha lite koll på hur ni tycker att ni fattar det här. Och säg inte det, utan bara visa med fingrar så här. Hur bra tycker ni att ni hängde med på hur man exekverar syntaxträd? Jättebra, 3. Sådär, 2. Ganska dåligt, 1. Och sen liksom om det var helt noll koll så inga fingrar. Och ni behöver inte visa varandra, utan visa mig bara liksom, hur mycket du tycker att du fattar. Ja, det varierar lite. En del säger 3, några säger 1. Det var inga knytnävar. Det är bra för att det kändes liksom, måste jag verkligen förklara det här, jag har just sagt alltihopa, men det var inte till er utan det var till den andra gruppen. Bra, då har jag lite återkoppling i alla fall på hur bra det gick hem här. Låt oss då titta på stackmaskiner. Vi börjar med det här med vanliga uttryck. Vi har, om vi har ett vanligt infixuttryck, 2 plus 3, eller gånger 3 kan vi ta, plus 4 gånger 5. Och ni kommer ihåg att postfix, då kan man se det som att först gör man ett träd av det hela. Så. Och sen postfixen är en linearisering av trädet. Vi ska börja med plusnoden, då måste vi börja med den. Och den ser ut så här. Och sen ska vi göra den. Och den ser ut så där. Och sen kommer operatorn allra sist. Så där har vi postfixen för det uttrycket. Och sen ska vi göra så att det ser ut som riktiga instruktioner.
Och vad är det man gör när det kommer en tvåa? Jo, man pushar det på stacken. Så den första instruktionen skriver jag som push 2. Nästa push 3. Och sen kommer det ju multiplikationsinstruktion. Och om man vill kalla den mult eller times eller rita den som en stjärna, spelar inte så stor roll. Och sen har vi push 4, push 5. Och vi har gånger. Och allra sist så ska vi göra plus då. Så då har vi instruktioner. Och de där kan vi då lagra i en array. Och varje instruktion är då någon typ av tal. Med i vissa fall argument. Så. Det kan till exempel vara byte-instruktioner. Att push är byte 77. Och sen kommer en tvåa som är lagrad som 8 bitar eller 32 bitar eller vad man nu vill. Om vi nu har något mer komplicerat. A är lika med 2 gånger A plus 3. I index. Och så gör vi på samma sätt ett trän av det här. Och då är det ju den där som har lägst prioritet, så att den kommer i rotnoden. Ja, och sen ser det ut så här. 2 A 3. Det där är ju trän. Och som vi sa då, man får skilja på det A-et och det A-et. Det vill säga det A-et och det A-et. Här är det ju vilken variabel vi har som vi ska använda. Här som vi har värdet som ligger i den variabeln just nu. Så då kan vi då skilja på det jag kallar L-values och R-values. Så att koden för det här, ja, postfixkoden, om jag bara skriver den på en rad, blir ju någonting i den här stilen. A, 2, A, gånger, 3, plus och sen lika med sist. För att börja med vänstra subträdet. Sen högra subträdet som är det där, det är allt det där. Och sen kommer tilldelningsoperatorn. Operatorn kommer som vanligt sist. Men läser man nu det här bara liksom instruktion för instruktion. Stackmaskinen ska göra det. Ja, då måste vi på något vis igen skilja på det A-et och det A-et. Och när vi skriver det som instruktion. Ja, låt oss ha en L-value-instruktion och en R-value-instruktion. L-value A som den första. Och sen push 2. Samma sätt som nu vi fick en 2 där borta. Och sen här då, nästa gång A kommer. Ja, då måste det vara ett R-value A. Och man kan ju liksom, för att det ska synas i postfixkoden här, kan man kanske sätta en ses-pekar-operator som ger adressen till någonting, skulle man kunna använda sig. Bara för att det ska synas även här att det är skillnad på det året och det året. Här syns det ju eftersom det är L-values och R-values. Och vad hade vi mer då? Vi hade gånger, vi hade push 3, vi hade plus och sen kom det tilldelningen av sist. Så har vi lite instruktioner här. Hänger ni med på detta? Några frågor om instruktion. Som sagt, då, det här kommer ju då att interpreteras. Vi har en slinga som ligger och kör och kollar. Vad är nästa instruktion? Ja, den är L-value A. Och vad ska vi göra när det kommer L-value A? Ja, vi ska ta P. Eller vi ska ta variabeln och lägga den på stacken. Och om man nu gör det här med någon form av pekare någonstans i minnet, eller om det är variabelnumret till platser i symboltabellen, eller vad det nu är för någonting. På något vis så ska vi lägga variabeln A, en referens till variabeln A på något sätt, på stacken. Sen kommer ju tvåan, ja då pushar vi den på stacken. Sen kommer R-value A, och då får vi titta på vad den har för värde. Och tittar vi i omgivningen här då, så ser vi kanske att A har värde 17.
Ja, då är det ju 17 som ska hamna på start. Sen ska vi multiplicera. Och då gör vi som vanligt. Pop, pop, räkna. 34. Lägg tillbaka på stacken. Sen kommer push 3 och lägger med 3 på stacken. Sen kommer plus. Pop, pop, räkna, lägg tillbaka. 37. Och sen kommer tilldelningen. Ja, men de kommer hit. Vad är det som finns på stacken? Jo, det är variabeln A och värde 37. Och det kommer aldrig bli någon tvekan om ifall den här variabeln här är en variabel eller ett tal. För att när vi kommer hit till tilldelningen så är det alltid så att här ligger först en variabelreferens och sen ett värde. Och det beror ju på att när vi genererar den här koden så gör vi det utifrån intäktsuttrycket, så att det är ju så alltid att det kommer att bli så. För att vi lägger inte dit slumpmässigt variabelreferenser, utan det är alltid den här som ska tilldelas. Så att när vi kommer till tilldelningsoperatorn, den eller den, så då är det så här på snack. Okej? Okay? Detta var enkla uttryck och tilldelningar. Det vi behöver nu då, det är hopp hit och dit för att hantera kontrollflöden. Och ni vet ju att om vi har en... Ja, det får vi göra efter nästa. 15 minuter. Okej. Okay.